Ja men tack så mycket. Då ska vi dela den här skärmen. Så. Ser ni eh, min presentation nu? Ja. Ja men vad fint, toppen. Ja då är ni varmt välkomna till Lund. Till norra delen utav Lund där jag har byggt radhus med Plus energiteknik. Det är åtta stycken radhus. Det ligger på södra delen av Sobia Och jag har jobbat med energieffektiva byggnader i ganska många år nu. Jag började på 90-talet i Lund som doktorand i byggnadsfysik. Jobbade med energianvändning i byggnader under deras livscykel. Och sen så fortsatte jag hos dig som konsult på ditt konsultföretag i slutet på 90-talet. Och sen så hoppade vi bägge två till J&V och, och fortsatte där till 2004 då jag startade mitt eget konsultföretag som heter Prime Project. Och jag tycker ju om det här med energi. Så att jobba med plusenergihus har varit jättekul. Det var faktiskt tanken på att bygga plusenergihus när jag byggde mitt eget plusenergihus 2000 2009 så föddes det vid fikabordet runt 2005 och vid den tiden så var det senaste att bygga passivhusteknik. Men sen så hade jag då en kollega som var väldigt visionär och han tyckte att vi skulle bygga plusenergihus. Och jag visste egentligen inte riktigt vad plusenergihus var vid den här tiden för 15 år sedan men vi började rita och räkna och ha oss och kom fram till att ja, det får ju vara ett hus som genererar mer energi än vad det använder. Så det blev då eh, mitt eget eh, Villa Åkapp som byggdes 2008-2009 med Plus energiteknik. Och efter jag hade byggt det, jag hade en eh, byggledare som hette Oskar Ryberg. Eh, vi tyckte det här var jättekul så att vi letade mark att få bygga fler radhus eller bygga hus. Och fann den här tomten då som ägs av Lunds kommun. Vi fick vara med i en markanvisningstävlan som vi vann. Och vi har haft den här tomten sedan 2011 och den här drömmen blev då verklig 2020 när folk flyttade in. Vi började redan tidigt och planerade men själva inflyttningen skedde 2020. Så det blev de här åtta stycken radhus. De har fått, alla har fått olika färger för vi tror att vi är individualister idag. Alla vill vi ha vår egen färg på bilen eller på huset. Plus att det är lättare för barn att hitta hem för man har olika färger på sitt boende. Och sen gjorde vi en liten skojig sak och det var brevlådorna. Vi tog samma färg på brevlådorna som radhusen så att barnen också kan gå och hämta sin post utan att kunna siffror och så. Så så ser de ut. Det här är norra sidan på radhusen. För att veta exakt var de ligger så kommer här min mus. Kan ni se min markör här hur den visar? Jag tittar på min kollega Måns. Kan du nicka? Ja, ja. <laughs> det var. Eh, här uppe ligger radhusen i Lund. Här är motorvägen mellan Malmö från ut och går mot Gårdstånga mot eh, Hörby. Och vid eh, Son Eriksson svänger man av och kommer in i en första rondell. Och sen kör man lite till och så finns det en liten väg in här, så ligger radhusen här. Så kommer man på den här utmarksvägen som, som först heter Solbjörnsvägen, sen övergår den till den utmarksvägen, så kan man se dessa radhusen när man kör här. Så gör gärna det om ni är i Lund och kör förbi dessa radhus, om ni är intresserade och titta på dem. Så där ligger de. Eh, vi, eh, vi tänkte att de här husen med energitecken, de skulle inte skrika energi. De ska liksom inte utstråla bara energihus, utan de ska vara harmoniska och titta på. De ska se ut som vilket hus som helst. Eh, och eh, det är egentligen det enda som avslöjar att det är plusenergihus, det är solcellerna som finns mot söder på taket. Då ser man att det är liksom energihus. Men annars så ska man inte göra det. Så här kommer man in i en hall. Bilden är till vänster. Eh, den blir som ett slags vindfång för man har en dörr in till köket och den dörren ska då helst vara stängd. Så när man öppnar ytterdörren så ska bara luften försvinna ut i det här vindfånget. Eh, man har en stor förvaringsgarderob här så man kan hänga alla sina ytterkläder och skor. Sen kommer man in då här eh, till köket. Här i skjutdörren som man gärna har stängd så är det ett öppet kök och eh, vardagsrum. För att sen gå upp för en trappa och komma till ovanvåningen. Eh, jag har en rubrik här med låga driftkostnader. Ja. Eh, alltså det är ju man har en liten ökad investeringskostnad, säg man har mellan 5 och 10 ökad investeringskostnad för att man bygger plusenergihus. Men den stora vinsten gäller driften då, man har väldigt låga driftskostnader när man bygger eh, energieffektiva hus. Vi kan se planlösningen också hur den ser ut. Här har vi bottenvåningen, vi kommer in norrifrån. Utanför står faktiskt bilen. På Brunnshög har Lunds kommun sagt att alla bilar ska stå i parkeringshus. Men vi kom undan detta kravet med motivet att vi har solceller som vi vill kunna ladda el med till bilen. Så därför fick vi lov att köra in med vår bil och parkera den utanför ytterdörren. Sen kommer man in i Hall. Här ska då den här skjutdörren vara stängd när man öppnar ytterdörren. Vi har ett badrum. I badrummet står FTX-aggregatet och den är kopplad till ett avlopp så att kondensvatten kan rinna det här avloppet. Så där står FTX-aggregatet. Jag ska visa senare lite FTX-aggregatet och sen så har vi duschen och här finns en golvbrunn med avloppsvärmeväxlar som jag också ska visa lite senare. Sen har vi kök. Vi har ett stort fönster mot norr. Vi har tjocka ytterväggar, väldigt djupa och det gör att vi får en eh, djup fönsternisch. Så här har vi en rätt så bred fönsterbänk och där kan man sitta på den. Så vill man inte möblera som det är ritat här utan man vill ha det här som en soffa så kan man sitta på den så finns radiatorn undertill. Så kan man ha bordet framför. Sen har man sin altan mot söder och man har ett litet förråd där man kan ha utemöbler eller sin grill eller vad man vill ha. Eftersom detta är mot söder så får vi väldigt mycket solvärme som kommer in i hus och just när vi bygger passivhus eller plusenergihus så blir det extremt varmt i dessa husen om vi inte gör solblockering. Så för dessa husen så har vi utvändig skrinväv som ligger mot söder. Så det har det här stora partiet, här har vi en skrinväv medan den här fönsterdörren den har inget solskydd utan det är skrinväven som vi har för det här fasta partiet som finns här. Sen har vi en trappa och under trappan så har vi teknikrummet. Så under trappan så har vi fjärrvärmeväxlare eh, som kommer in eh, norrifrån. Kommer den in fjärrvärmen och så växlar den eh, genom fjärrvärmeväxlaren så får vi varmvatten till radiatorerna och vi får varmvatten. Eh, sen har vi också inkommande vatten finns här och el och växelriktan till solcellerna finns här i det här teknikrummet. Sen går vi upp på ovanvåningen och där har, vi, där har vi sovrummen. Tre stycken sovrum och vi har ett allrum och vill man så kan man sätta en vägg här för att få ett fjärde sovrum om man har många barn med, eller om man vill ha ett arbetsrum. Sen har vi också en tvättstuga en garderob och ett badrum med avloppsvärmeväxlare i. Så, så ser tvåplanshusen ut, ut. Och har man köpt ett treplanshus, då har man köpt ett gavelhus. Då ser det ut så här att vi har ett masterbedroom med ett eget badrum och en egen walk-in closet. Så att man får lite mer för pengarna här. Och bygga och köpa ett sånt här treplanshus. Har ni frågor så bara ställ ja. dem. Då räcker upp handen och frågar. Ja men varsågod. växterna är bara på duschvattnet? Ja det är det. Mm. Så att, och det finns ingen separation mellan svart och gråvatten? Nej. Nej det finns Nej. det inte. Man har växlarna i, i små växlar som är, i kop och de är kopplade till EFTX. Nej, den här avloppsvärmeväxlaren, här har jag sammanfattat alla energisaker men här kan mm. vi se då golvbrunnen i duschen. Här kommer inkommande kallvatten. Nu är det inte kopplat här, jag har en bättre <coughs> bild, men det är inte kopplat, men här kommer inkommande kallvatten som cirkulerar i en kopparslinga i golvbrunnen. Så den här blir som en vanna, en, ett litet badkar. Här finns breddavlopp som sen vattnet rinner ut i och sen förvärms kallvattnet i kopparslingan. Sen går det förvärmda kallvattnet upp i duscharmaturen. Och sen kompletterar man med varmt varmvatten. Så den här golfslingan den värmer kalla vattnet från ungefär 10 grader kommer det utifrån. Det beror på det är sommar eller vinter eftersom solen värmer upp marken. Men ungefär 10 grader har inkommande kallvattnet. Och sen värmer då kopparslingan från avloppsvattnet, till inkommande kallvatten från 10 grader upp till 20-25 grader. Ja. Vi ska titta på det också. Ja. ja, men det är bra, bara ställ frågor under tiden. Det här är en sammanfattning på vad vi har för energi teknik som leder till att det blir plusenergihus. Om vi börjar med eh, nummer ett så gäller det att göra välisolerade hus, golv, väggar, tak, fönster och dörrar, att de är välisolerade. Tvåan ska symbolisera att vi får ett lufttätt hus. Eh, trean ska symbolisera att vi har hög värmeåtervinning på ventilationen så att vi krämar ut så mycket energi som möjligt från luften och ger den till, till luften. Stjärna 4 är då energiproduktionen, att vi har solceller. Det hade varit kul att ha haft ett vindkraftverk på ett hus, men än så länge så finns det för mycket hinder och vi har inget estetiskt tilltalande bra vindkraftverk att kunna ha på hus. Så att därför har vi solceller på husen som ligger stilla och blickar ut mot söder. Sen 5 var avloppsvärmeväxlaren. Sexan då har vi LEDbelysning i huset, så det vi har rådighet över det är led -belysning. Vi har det i badrummen, i hallen, i köket, under skåpen och spotlights. De som har beställt till spotlights, det är LEDbelysning belysning som är infällda i taket. Ja. Även i tvättstuga och eh, klädkammare har LED. Sen sjuan det är då eh, laddkabeln till bilen. Eftersom vi har solceller på taket så ska vi kunna ha elbilar som laddas med solcellerna. Så vi har vår egen laddstolpe ute på parkeringen. Och sen åttan, det är då energieffektiva vitvaror och tvättmaskiner. Vi satte upp värden för när vi projekterade hur mycket uppvärmning som husen kommer att använda mycket varmvatten, fastighetsel och hushållsel och för uppvärmningen för gavelradhusen, då har de tre sidor exponerade mot uteklimat i väggen då sen har de taket och grunden. Plus att det är treplanshus. De använder 3100 kWh per år, medan tvåplanshusen som ligger liksom inne i radhuslängan, de har bara 1300 kWh per år. Sen har vi varmvattnet och det är helt brukarberoende så det är väldigt svårt att veta var det kommer hamna. Men vi gafflade in det någonstans mellan 2 000 och 1000 kilowattimmar efter att vi har bestämt att det ska vara en avloppsvärmeväxlare som kapar ungefär 25 på varmvattnet. Och det är, jag tycker faktiskt det är bra att med en enskild produkt kan få ner energin så pass mycket på varmvattnet som 25 Sen har vi fastighetsel, ungefär 1000 kWh per år, det är el till fläktar och pumpar. Eh, och sen hushållsel som också är helt brukarberoende. Så tittar man på de här siffrorna så är ju uppvärmningsdelen, i alla fall för tvåplanshuset, väldigt liten. Eh, det är rätt så fascinerande och den större posten är varmvattnet och hushållsel och det är det som är helt brukarberoende. Så att man eh, man kan leva väldigt energieffektivt i dessa husen. Sen hade vi också beräknat driftkostnaden och nu är detta siffror från 2019. Idag på elmarknaden så ser det helt andra priser ut än vad det gjorde då. Men när vi räknar på det 2019 och vi räknade på driftkostnader för vatten, värme, el, renhållning, försäkring och en samfällighet för de har en liten gatbit som de får ha snöskottning på. Då ligger driftkostnaden på 15, 16, 16 kronor i, om året. Så eh, det är väldigt nice att eh, drifta sånt här hus. Sen har vi energimätningssystem i radhusen. Så att på olika displayn så kan man alltid följa eh, hur mycket el man använder till olika saker. Eh, där är hushållsel och där är fastighetsel, golvvärme för de som har valt till detta och solelproduktion. Och inne i teknikrummet så kan man avläsa hur mycket fjärrvärme man gör av och hur mycket varmvatten man gör av med. Så det går att göra statistik på sitt eh, energibehov. Jag har fått några kommentarer, så ska vi se här. Tack. Badrummen på ovanvåningen har en Spotify. Ja. Arkitekten är Pusterla och Jakobsson. Det är ett Lunda-företag. Marco Pustala heter eh, arkitekten. Eh, typ av isolering. Vi har i eh, grundläggningen så har vi cellplastisolering och i ytterväggen har vi faktiskt polyuretanisolering. Jag är inte jättestolt över det men, men jag ska visa er hur det, hur det kommer sig. Vi har alltså ett, ett H plus H block som är lättbetongblock med eh, polyuretan i kärnan. Och i yttertaket så har vi cellulosa isolering. Eh, merkostnad för avloppsvärmeväxlar. Ja. Eh, priset för en sån avloppsvärmeväxla det låg när vi köpte det på 10 000 kronor. Och anledningen till om man nu tycker det är högt, jag tycker inte det är högt, men om man tycker det är högt så är det då för att det är ingen serieproduktion av den här avloppsvärmeväxlan i dagsläget. Jag vet, jag har tillverkaren med mig så du får korrigera mig Lasse om jag har fel. Men när vi köpte dem så var det ingen serieproduktion på dem utan de är liksom tillverkade för oss och då kostar de 10 000 kronor styck. Nu vet jag Lasse att ni har högre ambition än, än så och sänka priset men vi kanske kan ta det när vi kommer till avloppsvärmeväxlan. Och sen var det en fråga om siffrorna är köpt energi och det stämmer, ja de är köpta energi. Så vi har liksom ingen värmepump i huset så därför blev det köpt energi som, som stod där. Eh, och sen om vi stod mellan valet om vi skulle ha fjärrvärme eller värmepump och eh, vi stod, eh, vi fattade ganska snabbt beslut att vi skulle ha fjärrvärme för på det här området där vi har byggt så ligger man närmare de nationella forskningslaboratorierna ESS och Max IV. Och de producerar väldigt mycket spillvärme och den spillvärmen köper då Kraftringen som är kraftbolaget här i Lund, fjärrvärme. Så de får väldigt mycket spillvärme och det, det tas om hand och det måste också användas. Och det är kanske svårt att få avsättning för all den spillvärmen i Lund för tillfället men det är klart det byggs ju hela tiden och då anser vi att det är helt miljöriktigaste korrekta det är att använda denna spillvärme. Men annars hade vi kunnat använda den solenergin till värmepumpar, ja det stämmer. Och även batterilagen, ja. Mm. Det här med batterilagring, för mig tycker jag att visst är batterilagring bra men jag tycker det är fel att varje fastighetsägare ska investera i batteriteknik som en miljöstörande ämne. Att vi ska liksom pytsa ut miljöstörande ämne i varje hus för att själv ta hand om vår el för att sedan återanvända istället för att kraftbolag tar hand om det och sen vi får köpa tillbaka det för samma pris som vi säljer. Och det här är ju en politisk fråga hur våra politiker sköter detta. Och jag tycker liksom att Sverige nationellt skulle haft ett eh, monopol på energi där vi har vår vattenkraftverk som vi kunde ha som ett batterilager. Istället för var och en ska lösa sitt batterilager. Ja, ja men vad kul med frågor. Alltså ställ gärna fler frågor. Jätteroligt. Jag har två som har räckt upp händerna också. Jörgen ja. Hage och Lasse Törnqvist. Ja, ja men Jörgen varsågod, du är ju vvs här i det här projektet. Så välkommen Jörgen. Jag projekterade anläggningen. Jo, vet du vad, jag hade en, det var den siffran här som då uppe, här nu på synligt på skärmen. Varmvatten minus 25 procent avbrottsväxlare. och så de siffrorna efteråt, Uppfattar att den sparar Växlarna sparar mellan 2 000 till 3 000 per år? Nej, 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 utan det är vad man använder, vad man behöver köpa. Så att vi har en varm... Efter att man satt in växlar. Ja, precis. precis. Ja, Okej, okay. och så har du utgått. Det går från de värdena som är i BEN annars då, 25 kWh. Ja, ja, så om man säger att man använder BEN 2 och 3 schablonvärde på 25 kWh per kvadrat så kan man dra av 25 av det. Och då ska vi se, jag är tvungen att ta fram min räknare Då hamnar vi på 18,75 kWh per kvadrat när man har en sån här ja, just det. Mm. Hur, det har ju varit igång ett tag, har ni, har ni fått några erfarenheter från anläggningen? Ja, det är en fastighetsägare som har kommit tillbaka med siffror till mig och de stämmer väldigt bra överens med detta. Vilket var jätteglädjande. Så jag har ja, för... statistik från ett och det är Gavelradhus, Treplanshuset. Nu har de de här siffrorna jag fick, det var första driftåret så att uppvärmningen ligger lite högre men det är det vill jag nästan säga är normalt eftersom det är lättbetongväggar som ska torka ut och sen så har vi en betongstomme både i plattan och mellanbjälklaget som ska värmas upp. Så är det ja, typiskt liksom att det åtgår mer energi första året. Vi ja. har en till Karin om man får komma direkt. Ja, visst. Jo, det här då om, vad jag förstod av försöket så, för markanvisningen gällde kraven att det skulle vara avgångsväxling. Stämde det? med Nej. Det var ju okay. inget sånt krav. Ja, nu var jag kanske lite för snabb här. När vi ansökte, när vi skickade in i markanvisningstävlan, då hade vi liksom att vi skulle bygga ett plusenergihus. Och då fick vi lov att köpa marken, så vi var ju tvungna att bygga ett plusenergihus och i det konceptet så ingick det avloppsvärmeväxlare. Men det var inte så att det stod i markanvisningstävlan att det skulle vara avloppsvärmeväxlare. Utan det var vårt förslag som vann tack vare att vi hade den här lösningen tillsammans med andra lösningar. Ja just det, så det är plusenergi som... Ja, ja, kort. Om man säger att i, i er roll när du bygga det här huset som är plusenergi då. Den här växeln då som kostar ungefär 10 000, vi har ju diskuterat det här i projektet från och till. Och i andra projekt också liknande. Skulle du säga att den är värd pengarna? Ja. Det vill, jag, det vill jag säga. Alltså allt, allt är svårt att säga att det har en viss återbetalningstid och så. Men jag vill säga att detta är en produkt som enskilt besparar 25 av varmvattnet så att det är värt det. Tittar man på hushållsel så har vi liksom kanske tio olika produkter. Vi har en kyl, vi har en frys, en tvättmaskin, en torktumlare en diskmaskin, belysning, datorer, TV och så vidare. Alltså där är det mycket svårare att med en pryl ta bort 25 procent. Så att det vill jag säga. Det är ett ganska enkelt sätt också att spara energi. Det är en produkt som ligger stilla. Det har inga rörliga delar som kan gå sönder. Så att, ja, mitt svar är ja. Mm. Jag har ju varit i sen här och jag ser i golvbrunnar ett problem i både bostäder och i storkök och annat att hantera rensning och funktion på golvbrunnar och det här. Och den här brunnen är ju en industribrunn som ni har konverterat och gjort en snillrik växlar i och gjort det. All heder åt detta. Det är ju, jag kan ju tänka mig människor som då inte är fastighetsskötare ska rensa och fixa det här och få en i funktion. Men vad jag har erfarenhet av att golvbrunnar är slabbiga och inte så roliga att öppna och rensa. Är det, hur, har ni pratat med återförande från de boende hur det fungerar? Ja, vi hade dels när boende flyttade in så hade vi en genomgång av husen och boendepärmen. Men sen har vi haft liksom en energigenomgång med varje radhusägare så att åtta gånger så har jag dragit det här energivervet. och då ingick det golvbrunnsrensning, hur det går till. Mm. Så att det finns, alltså den här golvbrunnen den börjar med en, ett lock och där finns ett handtag till den som man då drar upp luckan och sen så ligger där en, en plåt som är snedställd så att man styr, en styrplåt som man styr avloppsvattnet och den styrplåten har liksom tänder i ena änden så man får ta bort hår, där fastnar de första håren. Och sen lyfter man upp den här styrplåten och sen så är då Vannan, själva golvbrunnen där. Så det är som att rensa en vanlig golvbrunn. Men visst behöver man städa en sån också och då tar man en en köksdiskborste eh, eh, och så eh, skruvar man rent den. Så det har jag gått igenom och jag vet att de, eh, majoriteten är faktiskt icke-svensktalande som bor i dessa radhusen. Det är rätt så intressant. Eh, och där, jag har kommit efter till dem och visat det igen för att det var väl så mycket nytt i början så att de glömde liksom hur det där skulle göras. Så att det har jag gått igenom två gånger för vissa också. Mm. Ja, tack så mycket. Mm. Sen hade vi, vi hade fler ändå. Sen har vi Lasse Törnqvist. Det var mer misstag och att jag tryckte det. så att jag kan ta, ta senare om inte någon har några speciella frågor. Ja, yeah. det är Lasse som är avloppsvärmeväxlarens uppfinnare. Mm. Sen har vi Rune. Jag har en fråga om Ja. Eftersom man nu värmer det till uppåt 25 sa du. Och sen ja, står det kvar där tills eh, den sista skvätten där står vi kvar tills, den, eh, tills nästa gång man duschar. Ja. Och har en eh, temperatur i tillväxtzon den, den golvbrunnen den ligger i rumsklimat så att visst där kommer avloppsvattnet och man duschar i kanske 38 grader sen kommer det ner i golvbrunnen, går ner till 30 grader rätt snabbt. Men sen när man har slutat duscha då fylls inte den på med varmvattnet utan då kommer den vannan, den golvbrunnen, den har då en dränering Först har den breddavlopp men sen så har den ett, en liten annan dränering också så till slut så kommer det vattnet ha runnit ut. Och skulle det vara kvar någon eh, vattenpöl i någon ända så svalnar det till rumstemperatur ganska snabbt. Så det är ingen risk för legionella tillväxt i den. Men det är då väl 20 Nej. Det är, det är... Man, får, man får upp det högre än så. För att det ska växa till. Mm. För, för det vattnet som är från den från växlarna till duschmunstycket det är ju uppvärmt. Ja men, den, ja, ja men den är oisolerad ja. så den, den, den svalnar till rumstemperatur. Ja. ja, ja. ja. Ehm, vi ska se, vi kommer till avloppsvärmvecklan så ska vi se lite mer fysiskt på den också hur den ser ut och inte bara höra berätta hur den ser ut ska se här. Så. Eh, nästa bild visar byggnadstekniken. Och då är det en platta på mark. Vi kan se här hur cellplasten ligger. Vi har 3 decimeter cellplast under plattan på mark. Eh, för kantbalken så har vi 100 mm och sen så har vi i själva vertikala delen av kantbalken nu står här inte mått, men den har då samma tjocklek ungefär som H plus H-elementet, 160 mm. Jag tror den är 150 för det finns ingen 160 tjock så den är nog 150 i kantbalken. Och sen så står H plus H-elementen staplade ovanpå varandra. Och här kan man se då på polyuretanskummen som bygger upp, Jag har ett U-värde på 0,09. Plattan har 0,10. Vi har tillåtit oss att vara lite mer generösa med takhöjden på bottenvåningen. Bottenvåningen har vi 2,70 i takhöjd. Den, den ligger ganska utsatt den här bottenvåningen för att man, man skulle kunna tänka att vi har insyn både söderifrån och, från, och norr, från genom fönsterna. Den här södra det är ju ändå rätt så tätbebyggt, så att folk som går förbi de kommer att titta in genom fönstret och det kan göra bottenvåningen lite oattraktivt. Så för att göra den lite mer trevlig, mer attraktiv tilldragen, så sa vi att ja, vi ökar höjden där, så det är 2,70 faktiskt på bottenvåningen. Medan det är 2,50 på plan 2 och plan 3. Öka lite energin förstås. Sen kommer vi till plan 2. Eh, eller plan 3 om man har gavelhusen, där har vi då trätakstolar som vi sedan eh, lägger på plastfolie till och så lägger vi på lösel i form av cellulosa ovanpå detta på 4 decimeter. Eh, och här gjorde vi ett misstag som vi inte visste om förrän vi tryckprovade huset. Den här cellulosa isoleringen den har mycket högre densitet än eh, mineraluslösul. Eh, Storleksordningen är en dubbelt så hög densitet. Och det gjorde det när det tryckprovade, då hade lösullen liksom tänt ut plastfoliens tejpade skarvar. Så det läckte faktiskt här, i med densiteten för lösullen. Så det fick vi, vi kom över 0,30 när vi tryckprovar första gången så där fick byggarna faktiskt korta bort all lösul komplettera med en plastfolie till så vi hade dubbla plastfiolar med tejpning som orkade hålla denna vikten och sen skotta tillbaka löshullen. Så det misstaget kommer jag inte göra om. Vi har ett i värde på 0,10 och eh, vi valde att inte lägga på mer lösul för att vi vill inte ha problem med råsponten då att den skulle få nattutstrålning. Så att därför så valde vi 4 decimeter isolering på taket. Sen har vi trä-aluminiumfönster på huset med ett U-värde på 0,81. Det är treglasfönster som finns på huset. Så ser det ut. Vi såg att ventilationskanalerna, ja de ligger under takstolarna så vi inte perforerar plastfolien. Sen eh, till det här området så har vi då fjärrvärme som kommer från Max 4 och ESS, eh, de två stora nationella forskningslaboratorierna. Där får vi restvärme och den restvärmen håller eh, 45-50 grader, vilket hade räckt för att värma upp husen och även ge varmvatten. Men eftersom eh, vi då har legionella problem om vi bara får in eh, 45-50 säger Boverket då, för i Boverkets byggregler så säger de att man måste ha minst 50 grader i tappvattensystemet. Så har Kraftringen valt att höja dessa, denna restvärmen till 65 grader och det gör de med värmepumpar så de tillsätts el till värmepumparna för att höja denna restvärmen 45-50 till 65 grader. Så egentligen så hade vi kunnat behålla de här 45-50 graderna och ta in dem direkt i huset. Men då klarar vi alltså inte Boverkets eh, krav på temperatur som ska vara minst 50 grader. Och då hade vi en tanke eh, att vi skulle ha en legionelladödare i huset. Och den ser ut så här. Jag har tagit det från ett produktblad från Watersprint som är ett Lundaföretag. Finns på Ideon. De tillverkar en legionelladödare och i den här cylindern så sitter här många LED-lampor som bespottar strömmande vatten. Så om vattnet strömmar genom cylindern då tänds ledbelysningen, bespottar vattnet och dödar bakterierna. Så det hade vi tänkt vi skulle ha i radhusen. Allt annat också? Det är, inte, det är inte bara legionella, det tar ju bort det mesta. Ja, äh, allt, jag har för mig det är bakterier, det måste vara liksom organiskt material. Ja, levande. Ja. Mm, inga kemikalier. Bryter sönder har. Jag har, jag har, jag har varit det. Ja, något sånt. Så för att göra den lösningen med legionelladödaren och andra organiska material så tog vi kontakt med kommunen för det var de som skulle godkänna avsteg då från BBR. Men där fick vi stopp. Så den här bygglovshandläggarchefen, det heter de, inte, de heter byggnadsinspektörernas chef. Han sa att han hade pratat med sina kollegor och fattat beslut om att vi fick inte göra detta husen. Och då hade vi tänkt ha ett samarbete ändå med Rice eh, som gjorde ett testförsök som visade att vi har eh, varmvattenledningar på 67 löpmeter. Skulle det verkligen bli legionella på växt med en sån här eh, Water Sprint? Men eh, kommunen sa nej så därför gick vi aldrig vidare med detta tyvärr. Annars hade det varit kalas. Så det har vi alltså inte. Utan det kommer in 65-gradigt vatten i huset. Eh, och, eh, vi har då, eh, här kommer fjärrvärmen in i huset och fördelar varmvattnet vi ska ha till duschen, eh, på ovanvåningen och ha, till handfatet på ovanvåningen. Och vi ska ha till tvättstugan och även på bottenvåningen ska vi ha i duschen och handfatet och i köket. Och sen har vi våra radiatorer. Vi har det under fönstret här i köket där man sitter sen på fönsterbänken och har det varmt och gott på vintern. Och i vardagsrummet så har vi ett fönsterparti som går ner till golvet men eftersom det har ett i -värd på 0,8 så blir det inte det kallras och kallstrålning så därför kan vi ha en radiator vid sidan om på väggen. Och här sitter det under fönstret. Det var rätt logiskt eller estetiskt tilltalande att ha det likadant här medan här så har vi ett fönster som går ner till golvet och där sitter också radiatorn vid sidan om. Men vi tänker, vi ger inte upp. I framtiden det, så det, kanske vi en kan... Får jag fråga det. där egentligen där med, med Watersprint och den uv redningen Nu kanske inte det är så aktuellt till, till tvättstället. Det är bara till duschen egentligen. Så, ja, så, det är egentligen. sant. Det är sant. Jag tog den här bilden från reklamblad och vi ja. hade tänkt att vi skulle ha Watersprint inne i teknikrummet så vi skulle döda allt Jaha. utgående varmvatten även till handfaten faktiskt men det är ju som du säger det är duschen framförallt men ja. även till handfaten. Mm. Ja precis och då skulle man väl kunna spara mer om man inte hade. Ja. Det hade varit lättare att... Mm. Ja. ja. Det där, äh, där är ju en väldigt intressant produkt i övrigt Ja. Det det. Sen har jag pratat med WaterSprint. De, de säljer ju deras största tillämpning, det är egentligen befintlig, befintliga byggnader med legionella problem. Där har de sin största marknad för tillfället. Så nyproduktion har de inte gått på ännu. Men det kunde vara intressant. Ja, då, då är det mest i duschar och duschpaneler och sånt här som Ja. Till Ja till, till omklädningsrum där man har yeah. många duschar gemensamma, sportanläggningar och sånt. Yeah. Ja. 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 krets, Watersprint skulle vi kunna ha som föreläsare här en gång. ja Det ja. mm. var bra. Mm. Eh, sen kommer vi till ventilationen ja och för energieffektiva hus så behöver vi en temperaturverkningsgrad som över 80 gärna upp till 85. Och här har vi en REC Temovex eh, ventilationsaggregat som eh, ligger på 87 värmeåtervinning. Det är två stycken motströmsvärmeväxlar. Nu blir jag faktiskt lite osäker om det är en lång eller det är två små. Men den, den är väldigt hög då så att den har en lång avgivningsyta. Och ett exempel då, som innebär mot 7 värmeåtervinning, det är att vi har 0 grader ute och vi får en frånluftstemperatur på 21, då är B returtemperaturen på luften in 18,3 grader så att vi tappar bara 3 grader med så här hög verkningsgrad. Vi har ett luftflöde för tvåplanshusen på 60 och på treplanshusen på 80 liter per sekund. Sen har vi även en panel som sitter vid entrén där vi kan styra vilket ventilationsflöde vi, vi vill ha i huset. Och på den här lilla bilden så finns det ett hus med en gubbe i och det lyser grön lampa ovanför. Då är det normalflöde. Då är det 60 liter per sekund. Men har vi en gubbe som lämnar huset så tänds den här lampan ovanför den och då går det ner till ett flöde som ligger på i storleksordningen 0,1 liter per kvadratmeter sekund. Och sen har vi många gubbar i huset och det är när vi har fest. Då kan vi öka flödet lite grann. Det är inga jättestora mängder. Säg att det är en kanske 10 ökning utav... Nu ska vi se här, vi har normalflöde på 0,35 och jag tror att festflödet ligger på 0,45 liter per kvadratmeter sekund. Och är det så att den här varningssignalen lyser rött, då är det något fel på aggregatet. Då får man gå in till aggregatet och så får man se vad det är för felkod på aggregatet och eh, rätta till detta. Det kan ju vara att filterna är, behöver eh, bytas. Sen har vi även en bypass-funktion på det här aggregatet, så sommartid så vill i vissa fall vill vi kanske inte värmeåtervinna luften utan då vill vi ha in kall uteluft, framförallt på, på natten. Då finns det en automatisk bypassfunktion. Och eh, dagtid när det är väldigt varmt ute, då vill vi kanske ha värmeåtervinning på luften för att få lite kylande effekt tillbaka och då går bypassfunktionen, stängs den igen. Så det finns den möjlighet på aggregatet. Sen har vi själva solhanteringen då. Hela söderfasaden eh, får väldigt mycket solvärmeinstrålning. Detta är under byggtiden så nu sitter det plastfilm framför fönstren så det ser inte så snyggt ut. Men här drar ju solvärmen in genom dessa fönsterna. Och då har vi valt att lägga en screenväv utanpå dem så att vi blockerar eh, solvärmen. Kommer, solvärmen kommer in kanske bara 5-10 av den totala solenergimängden. Vi har en tung stomme, vi har platta på mark och vi har betongbjälklag som dämpar eh, temperatursvängningarna eh, som finns för husen. Och här kan vi då se solcellerna ligga på taket. Ja. De här solcellerna som ligger bredvid treplanshuset de kan få skuggeffekt eh, från öster, alltså morgonsol och på väster kvällssol och då har vi en, eh, en eh, optimizer till eh, solcellerna så att solcellerna ligger seriekopplade. Men är det så en solcell släcks, då släcks hela eh, solcellsystemet. Men med en optimizer så ligger det parallellkopplingar som gör att om en cell släcks så går ändå strömmen förbi. Så skulle vi då ha skugga här som att i på de första panelerna så har vi ändå produktion av solel på de andra. Nej kommer vi till avloppsvärmeväxlaren. Här är det lite bättre redovisat hur det ser ut. Det är Recalo som marknadsför och säljer, har varit uppfinnare till den här avloppsvärmeväxlaren och vi har Lasse Törnqvist med oss som är pappa till den som gärna får komplettera med saker. Vi har inkommande kallvatten som kommer här. Som går in i golvbrunnen och sen går det då i kopparslingan som förvärmer kallvattnet och sen går den tillbaka upp i duscharmaturen och så kommer varmvattnet här som kompletterar och spetsar till det förvärmda kallvattnet med varmvatten. Och så duschar vi detta. Så tack vare avloppsvärmeväxlarna så höjer vi inkommande kallvattnet eh, från 10 till ungefär 20 grader, 20-25 grader. Då sparar vi 25 på eh, energin. Och så här ser det då ut. Vi har duschen. Här ligger plattan. Man kan ju välja ett annat utformning på plattan om man vill. Om man vill ha en, en, en plåt med hål med olika mönster i kan man ha den. Vi valde att ha klinkor i plattan då så att den smälter in i badrummet. Och då får vi en liten smal kant här där avloppsvattnet rinner ner. Och här har vi då lyft upp själva kakelplattan. Och sen har vi lyft upp styrplåtet. Här kan man se tänderna på sidan som tar första eh, hårthusarna som kommer. Och sen så är detta då eh, golvbrunnen. Så här kommer inkommande kallvatten, går i slingan, värms upp av avloppsvattnet och sen går den tillbaka. De är inte kopplade här men de ska kopplas och sen går den upp i duscharmaturen. Och detta är ett breddavlopp där det finns eh, två hål eh, på sidan där eh, vattnet till slut rinner ut genom, men vi vill ju inte att allt avloppsvatten rinner ut direkt. Utan det ska ju dämmas upp i den här vannan. Och när den vannan är full så har vi ett breddavlopp så att den sväljer alltid vattnet i vannan om det nu, alltså så, eh, när den fylls med vatten. Så blir den fylld med vatten och sen när vi slutar duscha då slutar breddavloppet att fungera och då har vi dessa hålen som är det sista avloppet som tappar ut vannan med vatten. Och då går slingan ut sen i rumsluften och eh, blir 21 grader. Om vi har 21 grader inomhus så blir den slingan 21 grader. Eh, och här är då lite mätvärden. Eh, Lasse har haft sin avloppsvärmeväxlar på RISE och eh, provkörten den där. Och han har även provkört den i eh, ett plusenergihus för att se vad fältmätningen vad den ger. Och eh, lite beroende på duschflödet, om man har ett stort flöde man rider kraftigt på armaturen, så man har 5 liter eller man ja. har 12 liter, har så höjer man temperaturen efter den här värmvecklan på mellan 10 och eh, 14,5 grad. Och då ber vi sparingen mellan 22-25 och 25%. Och sen besparar man ju också på effekten, värmeeffekten, med 40 Och en annan fältmätningsresultat är att reaktionstiden i slingan då på varmvattnet när det kommer ner i detta, så för att komma upp från kallvattentemperatur till 70 av återvinningen, då tar det 10 sekunder. Och duschar gör man mer än 10 sekunder så att man står, ja det beror på hur många minuter man står, om man står 5 minuter då har man nog kort hår men har man lite längre hår så står man kanske i 10 minuter så det går väldigt snabbt i alla fall att få upp den här effektiviteten. Jag tänkte läsa om du, nu var detta min sista bild jag hade om avloppsvärmeväxlar om du vill komplettera och säga någonting? Jag tycker du har väl sagt det som, som finns att säga om inte någon har några frågor. Det som var lite speciellt i det här fallet är ju då att det är så låga temperaturer på fjärrvärmen och varmvattnet men annars så nej det finns inte så mycket att säga. Det har funkat som planerat även under under tiden här. Det här var ju som sagt de här Brunnarna de är ju gjorda för det här fallet eh, av eh, Furhof. Vi håller på nu och diskuterar med eh, golvbrunnstillverkare, ett par golvbrunnstillverkare och då kommer ju antagligen priserna på de här sakerna att bli annorlunda. Eh, för därför då blir det serier på det hela. Eh, vi har också tittat på själva värmeväxlaren som vi idag kan göra Antingen kan vi göra brunnen mindre eller också kan vi få in ännu större värmeväxlaryta i befintlig brunn. För Vi har hittat företag som kan bocka eh, aluminiumrör väldigt tätt. Mm. Och eftersom själva värmeväxlaren är ju en, en, en lös värmeväxlare, den går ju att koppla bort och byta ut om man vill. Så att eh, på så sätt så går det ju att testa med lite olika saker. Mm. Styrplåten där har vi tänkt eh, ett som jag har sett, vi ska göra, vi ska göra bett, finare tänder på den så den fångar upp ännu mera hår så att förhoppningsvis så ska man i de flesta fall inte behöva lyfta upp den överhuvudtaget utan att den har fångat upp allting. Okej. Okay, okay. mm. mm. Ja. Sen jag hörde Roland också lite i bakgrunden. Är du, är du med oss Roland? Nej då hörde jag fel. Nej han är nog med men han, jag vet inte om han pratade med någon annan. Ja okej. Okay. Ja. Jag träffade ju Roland för många år sedan, 5-10 år sedan. Och Roland är ju Sveriges avloppsvärmeväxlarkung då. Då berättade jag för honom att jag i mitt hus i Åkapp. där har jag en avloppsvärmeväxlar som ligger i slutet på nedströms. Så att där har jag allt avloppsvatten, även diskvatten och toalettstolsvatten och handfatsvatten. Jag har allt avloppsvatten där. Och då sa Roland, nej ah, det där är inte bra, det blir för mycket eh, värmeförluster i hela den där eh, innan det kommer till slutet för att sen börjar värmen vinna Det är mycket bättre att ha det där källan finns. Eh, och det var så jag kom i kontakt med Recalor eh, som faktiskt ligger där källan finns också. Så att jag får tacka Roland för eh, de kloka orden som han gav mig då. Det är bättre att vara där källan är och värmeåtervinna där. Eh, ja, det börjar närma sig sitt slut här men jag har några bilder kvar här. Det är då solcellerna som ligger på taket och eh, idag så är det ju vanligt med såna här infästningspunkter ovanpå ett papptak. Eh, infästningspunkter med en liten Ja det är ingen skruv men det är en gängad stav som sticker upp här som man fäster sen det liggande profilsystemet och sen läggs solcellerna ovanpå det. Och tvåplanshusen har en toppeffekt på 6 kilowatt medan treplanshusen, de är lite större, behöver mer energi och för att göra ett plusenergihus så ligger det där 8 kilowatt peak. Och de genererar i storleksordningen 8000 respektive 6000 kilowattimmar per år. Och då är det inte bara att säga att det är löst utan vi måste ju ha energieffektiva produkter i huset också så kyl och frys är inne i huset de är A++-klassade och tvättmaskinen är trippelklassade. Nu har man gjort om systemen sen vi byggde dem men när vi köpte in dem så var det de här klasserna som fanns på dem. Det var har två kommentarer, ja men det är bra Måns. Nu ska vi se de två kommentarerna. Eh, funderar ni på att lägga solcellerna i samfälligheten? Ja, yeah. alltså det är en väldigt klok kommentar. Eh, de här solcellerna hade varit mycket bättre ifall vi hade haft kollektiv. Eh, ska vi se, nu ringer det, här samtidigt. det hade varit mycket bättre ifall alla solceller hade producerat solel till hela fastigheten och sen så hade man haft undermätare. Eh, för att det är ju inte säkert att eh, hus 2 använder lika mycket el som hus 3 utan då hade man kunnat ge till den ena när den behövt, och sen ge tillbaka när den andra behövt. Nu har vi valt att sälja husen individuellt så alla äger sitt eget radhus. Alla äger sin egen fjärrvärmeväxlare, sitt eget FTX-aggregat, man har sin egen färg på fasaden. Vi vi har trott liksom att människan är individualistisk och vill kunna styra sig själv och inte ha kollektiva äganderätter liksom. Med underhåll, vem som sköter vad och sådär. Så därför har vi faktiskt haft individuella lösningar. Men det är helt rätt. Det hade varit bättre att ha haft en samfällighet på det rent energimässigt och miljömässigt. Sen är det bara en fråga, har du räknat på solinstrålning och uppvärmning i den tunga huset och det finns reducering av solinstrålningen söder? Jag tänker på lång tidskonstans och att man återför värmen på natten. Ja, det är så sant så. Eh, Alltså är det så att man glömmer att dra ner det utvändiga solavskärmning, då dundrar solvärmen in och då ackumuleras den i den tunga stommen och då ligger den ju kvar mycket längre i huset än om man har en lätt stomme. Så det är helt rätt. Men annars så är det ju fördelaktigt med tung när man liksom har dragit ner solavskärmningen. Så det är långtidskonstant i huset, det är rätt. Karin, får jag kommentera? Ja. Det var jag som skrev Kan jag få säga något om det där? För att jag har, du, både du och jag har varit inblandade i andra projekt där vi faktiskt i söder har ökat solinstrålningen, alltså vi har haft större fönsterarea. Med tanke på detta, att, att betrakta husen som en stor termos och, och nyttja detta här. Men sen dilemmat då är ju naturligtvis temperatur i bostäder. Men energimässigt är det ju intressant ju. Yeah. Om, de, om de boende inte klarar det så är det intressant att värma upp ja. huset. Ja. Sen har vi lite för dålig solvärme vintertid. Statistiskt i Lund så har vi 36 soltimmar i december och då är solen väldigt blek. så att i ett plusenergihus så behöver vi värme eh, från månadsskiftet oktober-november. Så vi behöver november, behöver uppvärmning december, januari, februari och in i mars. Och då är solen för blek för att kunna tillföra något till uppvärmningen. Alltså den kan tillföra stundtals timmar, men det är liksom eh, inte jättemycket. Däremot hela sommarhalvåret kan solen faktiskt göra att det exploderar mer inomhustemperatur så det blir till en nackdel. Så att det, är en, det är en avvägning man får göra hela tiden liksom, hur man gör detta. Ja. Sen har vi en fråga, kan man styra hushållsmaskinerna när solcellerna ger energi? Och ja det hade ju naturligtvis kalas. Maskinerna, de kan man ha på fördröjning så, och då får man nästan veta vad det ska, ska det bli sol under dagen? Ja, men då sätter jag min diskmaskin på fördröjning på fyra timmar när jag går hemifrån. Så kan man göra, men vi har ingen automatik som säger att idag vill jag ha tvättat min diskmaskin. Om det blir sol, då ska du sätta igång. Nej, den funktionen har vi inte, utan vi har bara helt personlig manuell igångsättning. Att när jag går hemifrån så får jag veta att ja, men jag har en diskmaskin eller, eller tvättmaskin och det kommer att bli sol, då ska jag sätta på fördröjning fyra timmar. Det är bara den funktionen vi har. Annars är det helt riktigt. Det hade varit bättre med automatik. Sen har vi då en laddstolpe till bilen som sitter precis där bilen är. Vi, vi vill ju i framtiden kunna utnyttja bilens batteri, att ge tillbaka el till huset. Så när solen lyser, ger det till solcellerna, sen går den ut och laddar bilen så vill vi nattetid kunna ladda tillbaka. Så det var ett starkt motiv också till varför vi skulle ha bilparkeringen till huset. Och den tekniken är på gång. Så Vehicle to Grid och tillbaka till huset. Den tekniken är på gång och jag tror det är bara frågan om tid innan det blir en allmän bilrörelse med den här formen Så det är ju nästa steg i utvecklingen att kunna göra på det här sättet. Ja. Jag har faktiskt en fråga. Eh, finns det någonting av det som har kommit efter att de här husen blev klara som du skulle vilja ha pillat in? Eh. Nej, det är väl ingen sån ny energiteknik som har kommit som jag skulle vilja ha in. Eh, därmed så är det ju en betongstomme och det, det här med klimatpåverkan utav byggmaterialet, det är ju grejen idag. Det var det inte när vi projekterade husen eh, 2017, när vi började projektera. Eh, jag kan säga mitt eget hus som är byggde och åkat, det är träregelstomme och när jag byggde det så ville jag ha betongstomme men det hade jag inte råd till. Och då blev det träregelstomme och eh, efter ett par år då eh, så var det, ja men nu det är det ju jättebra med träregelstomen för det har låg klimatpåverkan. Och det tänkte jag inte på när jag byggde det så att, då kan jag ju skryta med mitt hus nu att det har låg klimatpåverkan. Medans dessa husen, det har ju betongstomme, nu har du ju jättehög klimatpåverkan. Så att det där är en, en grej som liksom man lär sig hela tiden efterhand. Hade jag byggt om dessa idag eh, så hade vi nu byggt med träregelstomme. Problemet då det är att vi måste ha ett väderskydd. Och då måste vi ha ett väderskydd för dessa åtta, åtta radhus och eh, det vete sjutton om jag hade haft råd med det. Och då hade vi nu gått över till stålregel stålreglar, eh, i husen. Och då ökar vi igen klimatpåverkan så att det är, ja, det är givande och tagande hela tiden. Ja, sen hade vi en fråga, cellulosaisolering, varför vi valde det vindsbjälklaget? Ja, det var faktiskt vår konstruktör. Han var väl mer framsynt än vad jag sa, för han sa, ska vi inte ha några material alls som är klimatanpassade? Och där kom cellulosaisoleringen in, så därför blev det det i vinden. Nej, mm. du, du hoppade över min fråga där. Jag heter Per Wickman. Varför har du inte ett abonnemang så du kan köra på en billig gen på nätterna? Ja, det kan man göra. Det kan man göra ja. Det är ju, och det finns ju, ju så du kan ställa fram deras maskin i 24 timmar. Ja, ja, ja. ja. Så att man det, det, det är ju lika viktigt att klara hushållselen, tycker jag i alla fall, som att klara fastighetsselen. Ja. Mm. ja. Verkligen. Den är ju mycket högre än fastighetsselen så det är rätt. Ja. Och just göra mot Tibet som gärna, natt, vi hade natttaxa förr i världen då var det, ju, var det billigt. Så. jag kommer ihåg det när jag, var, när jag växte upp. Min mamma gick alltid ner på natten och satte på tvättmaskinen. Och nu pratar vi om 70-tal. <laughs> ja. ja, men menar, det, det, är ju, det är konstigt att inte man inte kör mer mot detta. Mm. Tibber har ju det bland annat, det finns mer som kommer nu. Så då, man har Framförallt att ladda bilen. Det kostar ingenting. En elbil kostar 53 kronor laddning här i oktober. Man måste ju tänka lite ekonomiskt på så vis också tycker jag. Ja. Mm. ja. och Karin, ditt föredrag? Ja. Yeah. Kan man tänka sig att vi skickar ut det till deltagarna? Absolut, jajamän. Så kan de få både den och inspelningen. Mm. Yeah. Så kan de höra på dig hur många gånger som helst. <laughs> ja, då somnar de. <laughs> det skulle jag väl inte säga heller. <laughs> ja. men det gör jag. Mm. Mm, vad bra. Då får jag tacka för att, att Karin deltog och pratade. Och mm. Att ni var så många som deltog så hittar vi säkert på något mer i Skåne ja, inom en kort tid. Ha det bra! Tack och hej!